Lagen om tillhandahållande av digitala tjänster trädde i kraft i april 2019. Enligt lagen ska den offentliga sektorns webbplatser vara tillgängliga för så många personer som möjligt, oberoende av funktionsnedsättning eller individuella utmaningar. Hur kan jag öka tillgängligheten i den digitala världen? Hur anpassar jag text, bild och videor så att de blir tillgängliga för de flesta? Vilka är minimikraven som ställs i lagen? Svar på bland annat de här frågorna ska vi få av Viena Rainio, som är sakkunnig på Regionförvaltningsverkets webbtillgänglighetsteam. Vad innebär tillgänglighetsdirektivet och lagen om tillhandahållande av digitala tjänster? Jag börjar med att säga då att lagen om tillhandahållande av digitala tjänster genomför EU:s webbtillgänglighetsdirektiv i Finland. Och i sin korthet så handlar tillgänglighetskraven i den här lagen om att ingen ska hindras från att använda webbplatser eller mobila applikationer på grund av funktionsnedsättning. Alltså är offentliga myndigheter och en del andra aktörer skyldiga att se till att de planerar sina digitala tjänster så att de är tillgängliga för oss alla. Varför behövs denna lag? Lagen behövs för att vi har ett samhälle som snabbt digitaliseras. Och då är det viktigt att var och en av oss kan ta del av detta digitaliserade samhälle. För webbtillgänglighet innebär att vi planerar sådana digitala tjänster eller sådana tjänster då på webben eller i mobilapplikationer att så många av oss som möjligt kan använda de här tjänsterna så lätt som möjligt. Vem eller vilka omfattas av denna lag? Främst så är det ju myndigheter som omfattas av tillgänglighetskraven i lagen om digitala tjänster. Men det är nog också många fler om man börjar granska lagen då. Till exempel offentligrättsliga inrättningar, en del organisationer och sen i Finland så har vi också en hel del privata aktörer som omfattas av lagens tillgänglighetskrav. Vad har Regionförvaltningsverket med denna lag att göra? Det är mitt team här på Regionförvaltningsverket, alltså webbtillgänglighetsteamet, som genomför tillsyn. Och det gör vi då genom övervakning och genom att ta emot och hantera anmälningar som kommer in till oss då från allmänheten. Och vi har också, eller en av våra centrala uppgifter är också att ge vägledning i hur man kan uppfylla de här tillgänglighetskraven i lagen. Vilka krav ställer lagen om digitala tjänster? Här vill jag lyfta fram tre punkter. Ett, så ska man se till att ens webbplats eller mobilapplikation uppfyller 49 tillgänglighetskrav som kommer från en sån här internationell standard. Sen ska man se till att tillhandahålla ett tillgänglighetsutlåtande i sin digitala tjänst. Och i det här tillgänglighetsutlåtande redogör man för hur tillgänglig den här tjänsten är eller vilka eventuella brister det finns i tjänsten. Och sen ska man också vara förberedd på att ta emot tillgänglighetsrespons från användarna och också ge svar till sina kunder då inom en viss tidsfrist. Vad har förkortningen WCAG med det här att göra? WCAG är de här tillgänglighetskraven i vår lag om tillhandahållande av digitala tjänster baserar sig på en internationell standard som kallas då WCAG-standarden. Och förkortningen kommer från engelskan Web Content Accessibility Guidelines. Så det är riktlinjer för tillgängligt webbinnehåll. Och det är en internationell standard som har sammanlagt 78 kriterier på tre nivåer. Och enligt vår lag så ska man då uppfylla 49 av de här kriterierna på A och AA-nivå.
Och det är en ganska omfattande standard, så jag ska inte gå igenom det nu i detalj, men jag kan nu säga som exempel till exempel att man ska se till att kontrasterna mellan då innehåll och bakgrund är tillräckliga. Om man har foton på sin webbplats så ska man ha alternativa text åt bilderna då. Att om en viss person som använder tjänsten inte kan se bilden så ska man förmedla informationen då via den här texten. Eller till exempel att man ska då ha textning på videor. Och då finns det 49 så här olika krav som man ska se till att uppfylla. Vad kan denna lag i praktiken ställa för krav på kommunikationen mellan skol, dagispersonal och hemmet? Om man tänker till exempel på skolor och dagisar, om man har en webbplats där man informerar till exempel om skolans verksamhet och vill då berätta info om skolan, så då ska man ju såklart se till att all information som finns på webbplatsen är tillgänglig. Eller om till exempel en förälder ska ansöka om dagisplats för sitt barn genom ett webbformulär, så då ska man kunna, hela den här processen då, att kunna hitta informationen och fylla i blanketten och skinka, allt det här ska vara tillgängligt. Så i princip allt sånt som man kommunicerar genom sina digitala kanaler ska vara tillgängliga. Sen så använder ju alla skolor den här plattformen Vilma, och den underlättar ju då kommunikationen mellan skola och hem, den ska också vara tillgänglig i sin helhet. Hur kan man då konkret göra sina webbsidor mera tillgängliga? Det är ju lätt att säga nu att man ska uppfylla de här 40 nya kriterierna. Men det är ett start för de här 40 nya kriterierna som lagen då ställer krav på att man ska leva upp till. Så de är relaterade mycket till teknisk tillgänglighet. Men tillgänglighet handlar ju inte bara om teknik, utan vi ska också se till att det är lätt att använda våran tjänst och att det innehåll som vi skapar, texter eller video, de ska vara begripliga. Så jag tror att man måste ha en sån här holistisk syn på tillgänglighet. I anslutning till webbtillgänglighet pratar man också ofta om design för alla. Vad innebär det? Design för alla är en designfilosofi som baserar sig på att man skapar en sån tjänst som så många av oss som möjligt kan använda så lätt som möjligt. Så det handlar om tillgänglighet och användbarhet. Att vi behöver inte ha särlösningar, utan vi har en produkt då, vare sig det är en fysisk produkt eller en IT-produkt, som funkar för alla. Att vi alla kan använda samma, eller om vi pratar om fysisk miljö, att alla kan röra sig fritt och använda samma tjänster och samma produkter, utan att man ska behöva anpassa det särskilt enligt någons individuella behov. Vad säger lagen om digitala tjänster gällande dokument som publiceras på nätet? Om man publicerar dokument, till exempel då Word eller PDF-filer i sin digitala tjänst, så ska man ju se till att de uppfyller samma krav på tillgänglighet då, att alla ska kunna ta del av dokumentet. Men jag skulle nog vilja uppmana oss alla till att kritiskt granska att har vi behov att lägga upp så många filer i vår digitala tjänst. Att oftast är det ju ett bättre alternativ att erbjuda innehållet i HTML-format. Så jag skulle nästan vilja se en sån utveckling att vi lite fasar ut de här dokumenten och istället föredrar då HTML. Till exempel. Men ifall det finns behov och det är helt nödvändigt att lägga upp något dokument, så då ska man se till att det också är tillgängligt. När börjar lagen om digitala tjänster gälla? Tillgänglighetskraven i lagen har olika övergångstider, så det beror egentligen på aktören och när tjänsten har publicerats. De första övergångstiderna då, eller lagens första övergångstider för tillgänglighet, de trädde i kraft nu
i september 2019. Och sen har vi nästa övergångstid om ett år, september 2020. Och sen i början av 2021 så kommer då den privata sektorns tjänster in här. Och i princip den sista övergångstiden vi har är juni 2021. Och då ska alla mobila applikationer som omfattas av tillgänglighetskraven vara tillgängliga. Alltså inom då 2 år så ska alla tjänster som omfattas av tillgänglighetskraven nu vara då tillgängliga. Hur kan jag lära mig mera om webbtillgänglighet? Nu vill jag passa på att marknadsföra vår webbplats. Alltså vi på Regionförvaltningsverket har publicerat webbplatsen www.tillgänglighetskrav.fi. Och där berättar vi då om kraven i lagen, men vi har också mycket annat innehåll, inspirerande exempel från andra som redan har jobbat länge med tillgänglighet, också brukare som då berättar varför det är viktigt med tillgänglighet. Så jag rekommenderar att ni bekantar er med den sidan. Och sen tror jag att utgående från ens arbetsroll så ska man se vilka kriterier man ska fördjupa sig i, till exempel om man nu då ansvarar mer för den här tekniska sidan, så kanske man behöver ha mer eller kunna mer om de kriterierna. Och sen om man ansvarar för kanske då den här liksom grafiska delen eller profilerna, så ska man sätta sig in i just sånt här som kontrastkrav och sådant. Och sen om man publicerar innehåll så finns det en del krav som då gäller. Så jag tror att det är bra att först få en allmän bild om vad tillgänglighet är och sen enligt sina arbetsuppgifter kanske då fördjupa sig i något specifikt.